Här står jag på LifeTech med Stefan Malmberg från Detektivio. Vad ska du prata om idag? Jag ska berätta om Detektivio som är ett forskningsbaserat medtechbolag. Och vi har en AI-teknologi för att mäta vitalparametrar utan kroppskontakt. Fördelarna är att det går fortare och är smidigare när man inte behöver koppla på olika mätinstrument på kroppen. Och sen så kan man helt ta bort risken för att smittsamma sjukdomar sprids från patient till patient. Det vi tittar mycket på nu i början, det är akutsjukvården där man mäter vitalparametrar väldigt ofta. I genomsnitt så mäter man 4 gånger under varje patients vistelsetid på akuten. Så där finns det mycket att vinna. Vad är det för teknik bakom det här då? Det låter avancerat. Ja, det kan man säga att det är. Vi använder, alltså i grunden så är det 4 delar. Det är ljus, sensorer, kameror och mjukvara. Och samspelet mellan de här 4 delarna gör att det nu är möjligt att mäta. Visionen har funnits tidigare, men det är först nu som det faktiskt är möjligt. Vad är nästa steg? Nästa steg är att vi ska göra ett första oberoende test av tekniken på friska frivilliga där vi jämför med nuvarande standardmetoder för att få bättre underlag för precis hur noggrannheten är och vilka situationer som mätningarna fungerar bra. Så det är väl det största viktiga som är närmast här nu. Och ni är ett acceleratorbolag på Sahlgrenska Science Park. Vad är den främsta hjälpen ni får? Den främsta nyttan är ju dels förstås stöd och råd, men också nätverket runt omkring. Och att tillsammans så märks det att Sahlgrenska Science Park har ett stort kontaktnät utåt och kan snappa upp information och tipsa om kontakter och resurser som finns på olika ställen. Så det är ett stort värde.